Vi sneglar lite på din ring här. Ja. Blev imponerade. Ja, du får berätta om den ringen. Berätta om min ring. Den har Emil valt. Så jag har ingenting med den här ringen att göra. Utan han friade med den här ringen till mig. Och det är, jag har inte ändrat den någonting. Inte ens storleken. Utan den var perfekt. Han är ju duktig, Emil. Ett kap. Ett riktigt kap, den där Jönsson.